våran egna stjärna, Rosa Mannen. Tack så jättemycket för ditt stöd. Tackar, tackar. Som ung hade han Edvard Persson som sin stora idol. Nu håller Peps Persson på att bli lika folklig. Efter 4 år har han kommit med en ny LP, Spela för livet. Varje gång jag vänkar, jag dan mer. Är det någon bud som hänger på fastän jag ber, häng inte på. Led du av yuppie-andan på 80-talet? Ja, jag tyckte det var för jävligt, alltså det var hemskt, alltihop. Jag visste inte var jag skulle ta vägen. Han vägrar gå i flock, den evige rebellen Peps Persson. Inte ens under det proggiga 70-talet. Vi spelade en hel del på politiska möten och sånt, och det var massor av försök till påtryckningar, censur av texter. Jag har alltid vägrat ställa upp sånt. Om de försökte censurera bort en låt ur det då, så spelade vi den istället 3 gånger. Det var en hysterisk tid. Jag känner mig helt enkelt som en idiot om jag sjunger på rikssvenska. Precis som om jag skulle försöka tala rikssvenska skulle jag känna mig också jättedum. I 30 år har Peps kuskat runt i Sverige och spelat på stora och små ställen. Numera har han dragit ner tempot på turnerandet till sådär 10 dagar i månaden. Sen blir hemlängtan honom övermäktig, hem till Vittsjö i norra Skåne. Hur länge skulle du stå ut och bo i Stockholm? Ja, det vet jag, för jag har provat. Mm. Jag stod ut i drygt halvår tror jag det var. Sen fick jag magsår. Livet på landet, det är vad jag vill ha. Livet på landet. Med båda fötterna djupt ner i den skånska myllan. Men kontrasten till den lantlige hippien är inte så långt bort. Ett stenkast bara. Där hittar man Peps i sin hemstudio fullproppad med datorer och syntar. Jo, men jag har aldrig varit teknikfientlig. Du behöver inte åka till studion lika nej, ofta. Nej, precis. Alltså. Jag kan göra större delen av jobbet hemma. På landet? Ja. Since I've seen that girl. Hur länge kommer du att lira? Tills jag dör. Jag spelar för livet. Sport.